Hej och hjärtligt välkomna till PWO-snack nummer 86. 86. Jag har spelat in 86 såna här episoder. Undrar hur många gånger jag har sagt vad heter det? Undrar hur många gånger jag har tappat bort mig. Undrar hur många gånger jag har presenterat vad PWO-snack är. Men det spelar inte jävla stor roll, för det är jävligt kul att göra dem. Tack snälla för er feedback so far. Det är skitkul. Vi börjar gå över 3000 visningar liksom, utan någon vidare liksom promotion-satsning eller någonting sånt. Det är skitkul verkligen. Jag tycker det är asroligt. Tack snälla för allt stöd. Tack för alla roliga frågor. Det är kul bara. Knak eller knak, till inte ens stolen gör mig arg nu. Jag heter Mikael Holsten, det är jag som är grundare till varumärket Aldrig Vila och företaget Restless Industries AB. Till oss så hör ju Aldrig Vila Nutrition, vi säljer tillskott, vi säljer även kläder som den här kepsen jag har på mig. Och vi har även en dryck som heter Pixel. Den här tischan går tyvärr inte att köpa, det här är alltså bara för riktigt snygga norrlänningar. När jag spelar in de här episoderna så brukar jag dricka min pre-workout i det här sexiga, skitiga, flottiga provrörsbefruktningsglaset för 700 elefanter samtidigt kanske. Jag har svårt att tro att man dunkar in en sån här laddning i en människa då. Och efter jag har gjort det så tar jag mig an era frågor. De frågorna ställer man alltså här på min höger, min... Jag ska smeka den här lite så. I den här, det här är alltså en screen grab från min blogg, Aldrig Vila. Den här bloggen kommer designas om inom kort, men fram tills dess så gå in på aldrigvila.se, tryck på blogg där, så kommer ni in hit. På de senaste inläggen som ligger uppe så kommer jag alltid hämta frågor. Jag har sett att det har ställts massa frågor nu precis innan jag öppnade ett nytt inlägg, så det kan vi gå tillbaka och kolla på lite senare. Men annars så har vi ett gäng frågor här. Det här är senaste inlägget, det är lite från vad jag käkade igår. Igår grillade vi kyckling. Ja, då såg det ut så här. Sen blev man mätt. Det här har vi lite tidigare PWO-snack. Hur många mål om dagen, varför slutade jag som gladiator? Ako Rahim är min favorit. Kreatin bra eller anus? Kan ni gå in och kolla om det är så att det är någon intressant fråga som ni har velat fått besvarad, men som, ja, bla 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 bla. Knak, förlåt. Jag har försökt smörja den här stolen, men jag måste erkänna att det blev fan sämre. Det blev fan sämre. Den typ vill knappt snurra vissa gånger. Ja, och vi kommer börja nerifrån och upp. Och så sen om det tar slut på frågor här så kommer vi köra från andra inlägget. Så. Har jag någonting att lägga till där? Eller är vi ganska nöjda där? Jag tror vi är ganska nöjda, va? Jag tror vi är ganska nöjda. Jag tar och dricker min pre-workout så pratar vi, svarar vi på frågor. Bra, kör! Där är vi tillbaka. Den här gången så hällde jag upp allting. Och så skakar vi om det nu. Det här är alltså Gateway Omega som är våran fulländade pre-workout som innehåller stimulant och massa pumpmatrixer och allting. Sen har vi Nova som innehåller bara massa pumpgrejer. Så vill du ha mer pump men kanske inte få i dig för mycket koffein så tar du en skopa Gateway och så bara fan, jag ska vilja ännu mer tryck i bitarna nu. Jag ska köra riktigt tungt eller jag ska köra ett värsta pumppasset, jag ska köra värsta armpasset. Häll i den här också, Nova då också. Och har du till exempel kanske druckit massa energidrycker och så vidare och så vill du ändå ha lite extra för träningen, så häll i dig Nova så får du i dig massa saker som hjälper dig bara i själva träningspasset, om du redan är vaken och pigg och motiverad och vill köra och du inte behöver mer av det, för det kan ju bli för mycket av det den där gången. Så jag alltså tar ju alltid den här kombinationen nu, jag tar alltså två produkter i samma. Skål på er. Så.
Och det är perfekt balans för mig. En skopa av varje. Sån skopa. Och så sen är det fullt ös på träningen. Och träningen går skitbra nu, så något jävla rätt gör man ju. För helvete. Jag kör vidare på Josef Erikssons träningsprogram. Och det är bara så jävla kul. Jag tror senast nu så körde jag 120 kilo och så skulle det vara en paus på bröstet. Så man går ner, väntar, går upp 8 gånger, ner, paus, upp. Sen var det 130 gånger 4, ner, vänta, upp, ner, vänta, upp. Så. Nu börjar jag känna mig jävligt trygg. Det börjar bli kul som fan att bänka. Alltså, det har alltid varit kul att bänka. Och det är tack vare att jag har sånt jävla fint program som jag följer. Så jag rekommenderar verkligen alla att göra det. Sen har jag kommit igång med mitt olympiska lyftprogram och benprogram. Som jag har fått designat av Ako. Ako Rahim. Så det är kul. Nu är det så här att skulle ni vara sugna på att köpa lite Gateway och Nova. Så är det att de här gamla rävarna på gymgrossisten.com så har de ett paketpris. Du kan köpa Gateway och Nova. Jag vill be dig om en tjänst också. Det är att du går in och lämnar omdömen på de här. Lämna omdömen på Nova. Den har fått 2 omdömen varav en person har sagt kunde lika gärna dricka vatten. Vilket är skitsnack eftersom all feedback vi får från Instagram, sociala medier och så vidare det är att Nova är det absolut sjukaste de någonsin har tagit gällande pump för träningspass. Sen får du även Gateway då och det är 25% rabatt på det. Så snälla, köp och lämna omdöme, tack. Omdömen, precis som tumme upp på den här YouTube-videon, hjälper oss jättemycket för att nå ut till nya kunder och folk som inte känner till Aldrig Vila och inte har koll på våra produkter och så vidare. Så om du skulle kunna vara så snäll och göra det så skulle vi bli skitglada. Så tack snälla för ditt stöd, det uppskattas som fan. Tack också till gymgrossisten.com för att ni alltid har funnits där, för att ni alltid har stöttat Aldrig Vila, för att ni har liksom funnits lite som en center pelare i den svenska kosttillskotts grossist. De var ju ändå på något sätt först. Lite respekt ska man ha det. Jag tror de firade 20-årsjubileum för inte så länge sedan. Så bra jobbat ni som sitter och sliter på gymgrossisten. Puss och kram på er. Tack snälla för att ni stöttar oss. Tjo! Vi är tillbaka på aldrigvila.se/blogg och jag ska precis snart ta mig an lite frågor. Jag försöker bara komma på vad man har gjort nu på sistone. Jag har inte gjort så jävla mycket. Jag har inte gjort så jävla mycket. Vi kan skita i någon liten dagboksinlägg här. Och så sen kör vi frågor hela tiden. Så får vi mer tid till frågorna. All right? Jo, jag spelade Minecraft med frugan igår. Det är fan någonting jag rekommenderar. Ni killar där hemma som har en tjej som inte tycker om att spela så mycket. Emily är inte så mycket för tv-spel. Hon var mycket mer när hon var barn, liksom lirade lite Sonic och Crash Bandicoot och så vidare. Men Minecraft är hon helt jävla bizarr på, alltså bygger hus och bygger ordningar och leker arkitekt liksom och kommer på smarta lösningar medan jag får springa runt och samla material och allting. Det är jävligt kul att spela tillsammans. Det är inte så krävande, det går att lira på den där lilla MacBooken. Ni kan spela tillsammans, starta en värld som ni alltid kan komma tillbaka till och bygga vidare på. Timmarna flyger iväg och jag tycker faktiskt att det är skitkul. Så testa Minecraft tillsammans, jag rekommenderar det starkt. Jag tror även det går att köra split screen på typ Xbox till exempel om man vill göra det. Men annars så mus och tangentbord eller bara laptop och touchpad. Det är kul, try it. Dags för lite frågor. Frågorna läser jag alltså på det senaste inlägget. Ska jag vara snäll direkt eller? Fan, jag får lite beslutsångest. Ska jag vara snäll? Jag gör så här. Här har vi det gamla inlägget och här har det tillkommit massa frågor. Så bara kolla. Okej, vi tar härifrån. Det här är från Emrix. Så det här är en väldigt oseriös kommentar. Tjena, jag är 12 år gammal och undrar när mitt sexpack kommer. Gör flera tusen sit-ups varje dag. Äter knappt men inget händer. Hörde från en polare att jag borde byta morsans mat mot kosttillskott. Men vet inte vad du skulle rekommendera. PS, sponsra gärna mig.
Please, min resa räknas. Ja, Simon Wigström skriver: hallå Micke, tjena. Finns det planer på nya AV-pods med Mikael och Linus, eller har ni båda fullt upp med eget? Det var så sjukt gött att lyssna på er under tiden man jobbar. Gick alltid hemifrån med ett leende på läpparna. PS, grym kombo med Gateway och Nova innan passet. Fortsätt göra det du gör och ha det mysigt. Tack själv Simon, tack som fan för dina frågor. AV-podd är a thing in the past. Det är liksom, jag är ganska nöjd nu med att sitta och prata träning och sånt. Och ska jag göra podcast, ska jag göra någon form av bisittarpodcast och allt sånt där. Jag är lite det här att sitta själv också och göra en podcast kanske inte blir någonting som är min grej heller. Men jag ska ju göra en podcast tillsammans med en annan snubbe. Det är bara det att vi har inte kommit till skotten. Jag tror faktiskt att det kan bli jävligt kul, men vi får se. Vi får se hur det blir. Än så länge så är det i nybörjarstadiet. Den kommer heta Pixelpod i alla fall, PXL-pod. Jag kan inte uttala mig om Linus har följt upp med sitt eget, men det tror jag nog. Det är jävligt mycket att göra. Men nej, om jag hittar en bisittare, om jag hittar en partner, en podcastpartner som jag verkligen kan liksom stångas med, prata om annat än träning, som man typ vet, någon som man delar samma typ av humor med och som är nästan lika mycket ADHD som jag har, då jävlar, då blir det åka av. Det kan, skulle vara kul. Jag tycker det är kul med podcast. Jag tycker faktiskt det är skitkult format, roligt att nå ut med och så vidare. Jeppe Lundblad skriver: hej, tänkte fråga om tips på bästa sätt att förlora sidorfläsket. Han menar alltså fläsket som sitter på sidan av kroppen, och det förlorar du på samma sätt som du förlorar fettet som sitter här, fettet som sitter här, fettet som sitter här. Jeppe, jag pratar direkt till dig här då. Du tränar och så slutar du äta den där jävla skitmaten du äter. Så tränar du med ett jävla syfte. Du tränar ordentligt. Låtsas inte att du tränar om du inte tränar. Ta ut dig ordentligt. Ta i för helvete. Gör någonting. Sätt dig själv utanför din comfort zone. Gör det i 2 månader. I 2 månader så klämmer du in 4-5 pass i veckan. Där du får upp pulsen så pass mycket så att du måste öka andningsfrekvensen. Så att du måste andas med medvetenhet. Du måste alltså andas så. Gör det i 2 månader och ge fan i smågodiset och chipsen och återkom till mig och säg att det inte har hänt någonting med ditt sidofläsk. Visst var det du kallar det? Sidorfläsket. På riktigt, sluta bitcha runt, träna för fan ordentligt, ge fan i skitmaten och godiset och ge den ordentlig chans och ställ sen en fråga till om 2 månader. Har det inte hänt någonting då, då lägger vi in dig på analys så får vi se liksom vad fan det är för fel. All right? Jack frågar: hej, jag tänkte på en liten sak. Kan ni tänka er att göra samples på några av era produkter, till exempel Nova och Gatorade? Man kanske kan få med dessa när man köper från er eller era återförsäljare. Anledningen är att man då kan testa en portion och se hur produkten fungerar. Er försäljning kanske till och med ökar då om produkten är så bra som ni säger, så det är win-win. Förstår dock om det kostar mycket att genomföra, men tacka för svar, bra snack. Jo, men det är precis som du säger, det är dyrt att göra samples påsar. Vi snackar alltid från upp till 50 000 påsar som ska tillverkas, så det blir lite kostsamt och sånt. Sen har produkterna sålt så pass bra ändå, så att vi har inte haft något behov av samples. Och så sen är det lite svårt med en outsourcad logistik som vi har. Vi har ju alltså ett stort lager där vi inte bor, alltså, som sköter hand om våra utskick. Så vi försöker alltid hålla våra saker så enkla som möjligt att skicka ut. Men det ligger faktiskt i pipelinen. Vi håller på att ska göra lite strukturella förändringar. Vi kommer förmodligen börja ta logistiken in-house. Så är det någon som gillar att jobba i lager och vill jobba gratis, så kan ni komma och jobba för Allevila inom kort när vi öppnar vårt eget lager och kontor. Jack, kan du köra ett kort samtal om dina tatueringar? Varför gjorde de, betydelse av motiven och så vidare? Okej, det kan jag göra. Ska vi börja med det senaste? Då tar vi det här först. Får vi någon skärpa på den, tror jag? Ska jag gömma mig bakom armen, eller? Nej, okej. Där har ni masken till en animefilm som heter Princess Mononoke. Princess Mononoke. Där, det som ser ut som ett timglas, det är Sand Village från en anime som heter Naruto. Där, på ringfingret, så har vi en klan som heter Uchiha, också från Naruto. Där har ni Konoha, även känd som Leaf Village, alltså lövbyn, också från Naruto. Sen har vi en älg, eftersom jag kommer från Jämtland,
Och det är djuret vi har på vår flagga. Sen har vi en snöflinga som jag tycker är lite Norrland. Sen har vi ett gäng hexagoner. Det är för att det är en geometrisk form som är väldigt återkommande i väldigt mycket här på planeten. Sen har du en orm där. Serpent. Ja, den har många betydelser. Sen har vi ett namn där. Emily. Det är min kära fru. Det har inte Nicky gjort, så det är därför den där håller lite sämre kvalitet. Men det är ett fint namn i alla fall, så det gör inte så mycket. Här har också en iskristall grej. Hej, hur ska vi få till det här? Där har ni getingar. Och hexagonerna är ju även så som det ser ut i en bikupa. Sen har vi... Den här är lite svår. Ska vi göra så här? Sen har vi ett öga. Där. Och det är också från Naruto. Ett Sharingan-öga. Sen har vi en triangel där med massa trianglar i. Det är från Zelda, Triforce. Sen har vi en dödskalle där med tre ögon, varav det tredje ögat är i pannan. Och det har med den så kallade pineal-glanden som producerar någonting som kallas för DMT. Dimetyltryptamin, som vi utsöndrar väldigt mycket när vi drömmer och som det även ryktas om att vi utsöndrar när vi dör. Här fortsätter hela hexagonjuxet. Här har vi Rinnegan-ögat. Det är också från Naruto. Gillar den serien. Här har ni en form av helix, en form av DNA-sträng, men den är alltså fylld med hexagoner istället. Och den här är väldigt tidig skede, så den är långt ifrån klar då. Så det är därför den ser så fruktansvärt jävla messy ut. Var det allt? Jag tror det. Jag tror det. Sen har jag en på vaden också. Den betyder bara att jag hade absolut ingen aning om vad fan jag sysslade med när jag var ung. Det är en tribal på vaden. Ska jag visa den? Ja, men måste vi visa den då? Ja, kolla! Vilken idiot skaffar en sån där tatuering? Herregud, skjut mig! Oh! Som tur är så går det att bleka bort såna där, men jag tänkte jag ska bära mitt kors ett tag till. Jag ska bära korset ett tag till. Ja, och så skriver Viktor. Men Viktor, den här frågan fortsatte han ju med på det andra inlägget. Ska vi kolla om jag kan inte fråga svar. Så vi hoppar in på frågor och svar. Vi fortsätter med lite frågor här då. Julia Karlsdotter skriver hej och stort tack till att börja med. Du håller allt på en nivå som man kan relatera till oavsett vilken nivå man är på. Tack som fan för tipset om Josef Eriksson. Börja mitt schema kommande vecka. Nu till min fråga. Älskar styrketräningen och vill bli stark, men spelar även australisk fotboll där jag behöver vara snabb. Hur skulle du kombinera detta? Tack återigen för kramar. Tack återigen, kramar. Jag skulle bara fortsätta precis som gör. Du ska köra tunga böj, du ska köra bänkpress, du ska pressa ovanför huvudet. Allt det här kommer du få göra i Josefs program. Och så sen när du tränar australiensisk fotboll så tränar du på att sprinta, så att all den här muskelmassan du bygger upp ska du alltså träna grenspecifikt. Jobba hastighet, jobba snabbhet, snabba vändningar, träna upp korsbanden och allting. Kör mycket olympiska lyft, kör explosiva marklyft där du, liksom, där du går från marken till liksom in i sprintposition då, liksom, så att du fjädrar med ryggen. Men håll inte på spring in i gymmet. Håll inte på att gör grenspecifika övningar inne på gymmet. Det görs oftast av folk som liksom vill visa att de är en fighter eller att de är en basketspelare eller någonting. Så står de och gör liksom en övning in i gymmet. Alltså, spara allting sånt till dina träningar. Det är mycket bättre att syssla med det liksom på de träningspassen. För det är ju oftast det du kommer göra majoriteten av tiden. Så träna upp musklerna för att de ska vara starka i gymmet. Använd gymmet till det är till för. Och sen springer du arslet av det på träningspassen. Fotbollspassen. Och så avslutar de med att skriva PS, kombon, peach och cola är oslagbar. Det vill säga Nova och Gateway. Jag vet inte. Jag ser en röd tråd där. Det är alltså inte censurerade kommentarer det här. Det vet ni va? Tjena! Måste först och främst säga... jag bara säger ingenting annat. Mina damer och herrar. Just fucking get your head out of your ass and try it. That's all I'm gonna say. All I'm gonna say.
Först och främst säger att eran PVO slår allt annat jag prövat med hästlängor. Och då har han testat Jack 3D, Mutant Mayhem är inte i närheten av så effektiv som Gateway Nova-kombon. Har du några bra tips på tillskott man kan ta de dagarna men inte gymma då jag bara hinner träna helger med tanke på jobb och familj? Annars så fortsätt med det ni gör då ingen annan gör det lika bra som dig och Emily. Längtar tills ni kommer ut med nya smaker på den BCAA då Cola Crushen är det godaste som finns att dricka på denna jord. Gå ju åt ett par burkar av den varje år för jag dricker den ett par dagar i veckan. Kram och kärlek. Tack Jocke, det ligger till så här. Det kommer en ny smak på BCAA, I promise. Det kommer nya smaker på väldigt mycket. För vi gillar att göra goda smaker. Nu ska vi se här. Tillskott när du inte tränar. Det är proteinpulver och så se till att fortsätta fylla på aminosyrorna. Och ja, nej men det räcker tycker jag. Det räcker. Sen beror det på om du håller på att ta Fusion Core eller någonting under tiden så ska du fortsätta med den kuren. Liksom att ta dem varje dag. Linus skriver, tjänare 17 år har tränat några år. Vad var han skrev den andra killen som var så jävla skön. Tränat otroligt länge. Just det. Har problem med den högra axeln, den glider fram. Så är antagligen försvagad inom muskeln som ska hålla bak axeln. Så när man lyfter upp armen så knäpper det till lite. Och det känns som att hoppa till axeln. Har du något tips på övningar för att stärka och hålla axeln på plats? Gör 100 i bänk. Så är inte helt färsk. Allting som drar bak axlarna och drar ihop dem och drar ner dem. Så att ett tips som jag har, det är att om ni till exempel hittar på romerska ringar eller en stång och så lägger ni er under den stången och så sen bröstar ni upp mot stången. Kolla nu vad som händer med mina axlar. Då åker axlarna ner. Och så försöker jag liksom svanka upp ännu mer, sänka axlarna och där börjar jag dra mig själv upp. Då är axlarna verkligen låsta på plats. Det där kan vara svårt att få till om man sitter rakt upp och ska dra ner axlarna. Men testa att hänga er under en stång. Jag kom precis på det här senast jag var på gymmet. Hur mycket enklare det är. Häng dig under en stång. Gå upp i brygga. Svanka ner. Då kommer axlarna sättas på plats. Och så drar du upp där. Och trycker du upp mot bröstet. Håller fast. Låser bak skulderbladen sådär. Satan. Slog i micken. Hoppas ni, that makes sense. Jag får ta och samla ihop alla såna här och göra någon videoklipp på det förmodligen. Tjena kingen, först tänkte jag fråga hur läget ser ut med streamen. Hade det varit grymt med ett streamschema ungefär som PVO-snack, vad tror du om detta? Sen letar jag även efter klippen när Prime bara klipper utmanaren i ringarna. Hittar inte det någonstans. Stort fan av dig, använder dagligen era produkter, keep it up. Klippet du menar, är det Prime Highlights kanske? Jag har ju gjort några sådana klippningar av folk. Så sök på Prime Remix tror jag till gladiatorerna. Tjena mister, har en fråga om Regenerate. Har provat den två gånger och båda gångerna vi redan har det vid första toabesöket visat efter intag visat att nummer ett får en liten annorlunda färg, typ neongult. Kan också sända en liten lukt av Regenerate. Börjar tro att jag är överdoserad så därför undrar jag om det är en skopa av det medföljande måttet en deciliter är symptomen normala. Så här är det, Regenerate reagerar faktiskt, alltså för det är väldigt mycket magnesium i det. Magnesium kan, är man ovan det så kan det sätta lite fart på magen. Men ta en halv skopa, det duger absolut att ta Regenerate med en halv skopa. Ska sanningen fram så är det alltså vikten på pulvret och man ska gå efter. Men vi kan inte begära att ni ska kunna hålla på att väga pulvret hela tiden. Så vi valde mellan, ska vi skicka med en som är lite för liten eller en som är lite för stor? Då valde vi den som är lite för stor för den funkade väldigt bra med doseringsmängden, doseringar och så vidare. Men du kan utan problem halvera den dosen, köra den ett tag liksom. Och du, menar vissa som jag känner, de har jobbat upp så det är en 70 grams dosering. För de, där är deras sweet spot. Men då är de betydligt mer van det här. Sen är det så också att har du inte ätit mycket och bara fått i dig en massa flytande föda, då kommer magen bli väldigt orolig. Så det som händer är förmodligen att det bara går rakt igenom dig typ. Patrik, hej! Hej! Ett oväntat tips för att bibehålla styrkan under diet. Tack! Okej, ett oväntat tips. Dansa ballett! Victor skriver, tjena, har tränat två år seriöst på gym och är 18 år.
Tänker fråga en fråga som jag gärna hade velat få besvarad under mina tidiga dagar på gymmet, men som jag nu på senare tid har fått lära mig. Tycker att denna fråga ska hjälpa folk som är nya på gymmet eller vill ta ett kliv i sin utveckling för att få den bästa fysiken man själv är kapabel till. Så kallad mind-muscle connection är ett uttryck man ofta hör på träningsvideos av diverse bodybuilders. Hur gör du att få kontakt i alla muskler du tränar? Vet att många bara utför en rörelse och inte känner muskeln i frågan när de tränar. Har du något tips för nybörjare? En extra fråga om det går bra. Har en känsla av att du har hållit på med någon form av konst när du var yngre? Stämmer detta? Fortsätt med det du gör. Mycket, mycket kärlek. Så här ligger det till. Mind to muscle, det är alltså någonting som jag tycker kan finnas många angreppspunkter på. Dels så kan man, dels så finns det så att om du går till en massör som verkligen förstår sig på anatomi, så känner du det när han tar på din axel till exempel, hon tar på din axel, hon vet var deltan nyper åt. Du kan känna på handen att det finns en tredimensionell bild i huvudet istället för en instuderad teoretisk kunskap av den tvådimensionella anatomikartan. Utan att man tar på en axel på ett visst sätt, man liksom skalar av den i fingrarna, liksom nyper åt. Man tar på latsen liksom på ett visst sätt, man masserar kvadriceps på ett visst sätt och går efter musklerna. Lite som att man skulpterar. Och likaså mind to muscle när man tränar, att om man vet att en biceps slinker ner här i armbågen och att den slinker ner här i armbågen och liksom roterar runt radiusbenet, så att när biceps då drar upp så är det som att när biceps roterar upp så där, så gör den ju även en rotation. Det är svårt att se här, men den här rotationen som jag gör nu, den sköts alltså av biceps. Ni ser att biceps dras in där. Och det är för att den slinker in där, fäster på insidan av benet. Så när den dras så rullar det benet så här. Förstår ni? Alltså benet rullar så där. Och det är därför en biceps, motsatt biceps curl är alltså så. Och en korrekt är så. Så det är alltså rotation och flexion. Rotation och flexion. Det är samma sak, du vet, oavsett vilken muskel du går ihop med, om det är triceps extension, om det är sidolyft för axlarna, om du vet vart på armen sidan av axeln fäster, vart den fäster här uppe, så vet du direkt att om din axel sticker någonting, så då säger det till dig att hade det här varit en maskin nu som hade massa hjul och sladdar, då skulle jag se tydligt hur en del av maskinen liksom hoppade upp, hur sladden liksom klämmer sig, men hur maskinen kan genomföra rörelsen ändå. Men poängen är liksom att när du säger maskin gör det, så kan du se, då blir allting så självklart, för det är så liksom det är så tvådimensionellt, det är så lätt att förstå. Men det är exakt samma sätt som kroppen jobbar på. Om positioneringsmuskler och andra muskler liksom kopplas in för tidigt eller för sent, så kommer rörelsen att hamna lite snett. Och där tycker jag att det viktigaste mind to muscle är, du ska, när muskeln är formad på ett visst sätt, när du vet att fibrerna, i den linje som fibrerna löper, den riktningen kommer muskeln spänna sig. Så rör sig de här fibrerna så spelar det ingen roll hur mycket så här du gör. De fibrerna kommer jobba i en icke-optimal del, men det kan finnas andra fibrer som jobbar där till exempel. Det är därför du inte kan, bara såna här bagatellsaker som att mellan en muskels start och stopp så löper fibrerna liksom spikrakt. Och hela den här gummisnodden kommer alltså spänna sig. De här ändarna kommer dras mot varandra. Så. Det betyder att du kan inte träna den delen mer. Du kan inte träna den delen mer. Du kan inte träna den delen mer. Du kan alltså inte träna insidan av bröst mer. Så fort du hör någon säga liksom så här, men det här tar mer på insidan av bröst, då är det bara att springa därifrån. Då säger du så här, hör du, skål, vi drar. Du behöver inte lyssna mer då. Och det är samma sak med magmusklerna då. Här har du magmusklerna. De har raka linjer som löper ner, hon fäster där uppe, sätts fast i höftbenet där nere och drar ihop sig så. Så allt det här tränas på samma sätt med en form av flexion i överkroppen här, liksom att du spänner dem. Precis som en biceps eller whatever. Men sen finns det diagonala, oblikus, externus och internus. Sen har du transversus och allting, alltså muskler som röper i olika sätt. All den här kunskapen, att verkligen tredimensionellt kunna förstå sig på hur en kropp ser ut, att
axeln fäster i överarmen i det där snygga liksom nypet, för att den fäster i muskeln på ett sånt sätt. Triceps är uppdelad och löper ner här och här och slinker in här och där, för att den beter sig på ett sånt sätt. När du har kunskapen över det så är ditt mind to muscle så enkelt. Då kommer du liksom, om du kör rygg och känner så här, fan det känns ingenting i ryggen. Och så tittar du i spegeln och ser att dina axlar är här framme, du spänner biceps jättemycket, så det enda du håller på att göra är att du drar stången till kroppen. För det är liksom det du har förstått, att det känns ju som att du gör ju rätt. Men helst av allt skulle de här två händerna bara behöva vara två klor som var statiska. Helst av allt ska liksom draget bara komma bakifrån. Tänk att vi tar två kedjor, vi sätter fast dem här och så drar vi den kedjan bak. Så att händerna bara fladdrar så här. Vi fäster någonting här bak som får löpa liksom rakt bak så här. Och så drar jag bara med armbågarna bakåt. För ryggen fäster nämligen inte in någonting härifrån och ner. Så den skiter egentligen vad du gör med dina händer. Om du aktiverar dina underarmar eller någonting när du drar den här, det spelar liksom ingen roll. Så dra med armbågarna först, kom bak. Och om du drar så, då kommer du alltid dra bak axlarna först. Wap, lås, ba-bam. Wap. Ba-bam, där. Men så fort du kan liksom använda händerna, då kommer du känna hur du liksom slappnar av här och hur du ändå drar där. På det här sättet kan det vara bra att strappa fast också. Låta händerna bara slappna av. Dra bak. Tro mig. Tro mig. It works. It fucking works. Och sen medan du gör övningen, försök visualisera hur ryggen liksom rullar ihop och buntar ihop sig och hur muskeln liksom kramas ihop där. Så, och försök släppa all den här obsession du har med att räkna repsen, om att de på något sätt helt otroligt oförklarligt ska liksom få dig att lägga på dig muskler bara för att du har gjort visst många reps. Simon Wikström, ja, där är frågan jag läst. Viktor Petersson, hej, har följt dig sen start nästan. Sjukt stor förebild som verkligen har skapat allt detta. Du gör det som bäst. Men till frågan, har börjat få ont i axeln, eller rättare sagt där mellan bröst och axel, det vill säga här. Har börjat få ont när jag kör bröst, såsom bänkpress, lutad och vanlig, och hantelpress, men inte när jag kör i kabelmaskinen. Vad kan detta bero på? Kör jag för lite axlar eller ska jag träna mer rörlighet kanske? Det är som en verkande känsla som håller i sig ett tag. Det är alltså när du aktiverar din axel, så det är förmodligen din axel som är överbelastad, och det är förmodligen för att du har tryckt fram axeln när du har bänkat, så den här delen på axeln har fått lyfta en massa vikter som egentligen bröstet ska sköta om, bara axeln sitter på plats där. Så ska den här axeln stanna här. Din axel har varit här framme och jobbat, så då har den överbelastats. När du kör cable cross så belastar du inte axeln lika mycket, utan då jobbar du över det här hela spannet. Så förmodligen har den en mycket bättre position på din axel när du kör med cable. If that makes any sense. Tack för svar, har det gått själv Viktor? Zackattack skriver: Tjena, redo för fem snabba med Holsten? Bra. Planeringen på att göra en AV Restless Shaker? Ja. Gateway Nova med smak av pixel, hiss eller diss? Kanske inte nödvändigtvis pixel, men det kommer nya smaker. Vill du skapa ett Snapchat-konto där man kan följa dig i din vardag? Jag fattar inte hur jag ska hinna med det, på riktigt alltså. Har aldrig riktigt gillat grejen med Snapchat. PlayStation 24 eller Xbox One? Båda två. Jag går dit spelen finns. Så länge Halo och Gears of War finns bara på Xbox One, då kommer jag ha ett Xbox One. Och så länge Uncharted bara finns på PlayStation 24, så kommer jag fortsätta med PlayStation 4. Så är det. Så de har lyckats i att dränera mig på pengar. Vilken tid på dagen föredrar du att träna? Nej, som absolut piggast och gladast och mest energisk och motiverad. Oavsett vilken tid det händer, då vill jag träna. Sen vill jag inte att det ska vara för mycket folk på gymmet, för jag vill ha tillgång till alla maskiner och alla vikter. Jag vill inte behöva trängas och jag vill inte distraheras för mycket. Sebastian Ågren skriver: Hej så mycket, kör nu Gateway innan många av mina pass. Dock kör jag Regenerate endast efter de passen då man verkligen känner att man har fått ut max. Låter det klokt, eller ska jag även ta dem om jag hoppar in och kör ett lättare pass någon gång? Till exempel om man droppar in och kör lite kondition och någon teknikövning. En bonusfråga, så klippet mellan dig och Toro då ni möts i hinderbanan i gladiatorerna, då showar ni lite då ni ska ner i bassängen. Till frågan, vad lägger du fler för tricks från höjdtrampoliner mer än en målbergare? Målberg är alltså när du kutar mot kanten och så hoppar du och så gör du en bakåtvolt fast du hoppar liksom framåt.
Vad kan jag göra mer? Ja, men jag kan göra de här vanliga typ tysken, när man står med ryggen ut och hoppar och dyker ner. På trampolin så gjorde jag alltid någon grej där jag hoppstudsade, vände mig i luften, landade med brädan, alltså sviktbrädan mellan benen och voltade upp och gjorde som en skruv bakåtvolt. Annars har jag inte varit så jävla dubbel bakåtvolter och sånt där. Här kommer två nya kommentarer. Marcus skriver: "Hej, jag har som mål att börja tävla i tyngdlyftning och ska undra helt enkelt om jag kan känna mig trygg med era produkter i en dopingkontroll." Ja, det stämmer. Det kan du. Kalle Dynge Alvin: "Tjenare konstapeln, är det något som skiljer era gateway åt? För jag upplever att jag får mer stim av den med äppelsmaken än med cola nämligen. Sen köpte jag Regenerate för ett tag sedan och upplever att när jag tar Gateway innan träning och Regenerate efter så kör magen ihop sig. Kan det ha med att göra att jag är känslig mot mängden kreatin som blir, för jag reagerar inte när jag tar så ena nämligen. Jag tror att det är magnesium. Måste tillägga att du är min äldsta sons nya idol. När han hörde dig säga att du har ADHD så fick han en ny syn på sig själv då han fick diagnosen själv för 2 år sedan. Fortsätt med det du gör och vad som det är. Med vänlig hälsning, en sjukt nöjd kund." Jag, som sagt, jag tror att du är känslig bara för själva magnesium och allt sånt där. Så din mage kommer vänja sig. Men försök alltid ha någon mat och föda i magen så att inte det bara är massa vätska. För då kan det ju lätt bli så att magen blir väldigt lätt påverkad. Jesper skriver: "Tjena, vill börja med att ge beröm för era produkter. Kör Gateway, Nova, BCAA och Regenerate." Tack Jesper. Nu till frågan. "Jag har typ 1-diabetes och har märkt att mitt blodsocker kan sticka iväg när jag tar en full dos Regenerate, så jag tar bara 25 gram istället. Fyller den sin funktion även om jag måste gå ner på halv dos eller ska ta BCAA istället, passet efter istället? Kanonbra, lärorika och roliga PVO-snack." Jesper, det går alldeles utmärkt. Kör 25 gram, det kommer ge effekter ändå. Stega upp sen om du känner att det inte blir lika bra. Alltså om du inte känner samma effekt. Jag har hunnit med alla frågor. Jag är stolt över mig själv. Nu ska jag sticka och bänka och ryck och stöt. Och lite ben. Lite ben. Tack som vanligt för alla frågor. Det är faktiskt skitkul. Och om jag får be dig om en tjänst, det jag sa förut, att om du är inne på gymgrossisten.com eller MN Sports, där du har köpt våra produkter, snälla, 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 lämna ett omdöme på till exempel Gateway Nova eller aminosyra och så vidare. Ha inte för bråttom, spring inte från butiken direkt. Lämna ett omdöme, det hjälper oss på Allervila otroligt mycket. Ni säger så himla snälla saker till oss och försök göra det lite på lite offentliga forum också där det hjälper folk som inte har testat våra grejer. Tack, supertack för alla positiva reviews så att säga. Det är skitkul. Fan, man blir ju stolt ju såklart. Och så sen en tumme upp på YouTube-videon. Det ser jag att ni har blivit mycket bättre på. Tack snälla för det. Det är ungefär, om det är 3100 visningar så har jag fått 110 tummen upp på den. Men det har blivit bättre. Det senaste nu har vi fått 153 tummar upp. Det är ju bussigt. Har du någon kommentar gällande videon så skriv den här på YouTube-kommentarsfältet. Har du en fråga du vill att jag svarar på i nästa PVO-snack så kan du bara hoppa in på inlägget här som jag har på sidan om mig som finns alltså på aldrivila.se/blogg. Gå in på gymgrossisten.com och kolla deras erbjudande de har om du köper Gateway och Nova, samma beställning. Så får du ett schysst pris där. Tack till Gymgrossisten för deras stöd. Tack till dig för att du lyssnar. Tack till Gateway Nova, för nu kommer jag ha ett jävla sjukt pass. Så jag ska gå och träna. Ni ska få ha det så jävla bra den här påskmåndagen. Så då återgår vi till verkligheten imorgon. Det är inga problem. Det går bra. Det går bra. Sommaren är ju på G nu. Fan, sträck på dig och var lugn. Planera in vad du ska göra av livet eller av sommaren, hur du ska göra någonting annorlunda, hur ska du må bättre, hur ska du ha mer kvalitativ tid, vad ska du hänga med polarna lite mer, ska du hänga med tjejen lite mer, ska du hänga med föräldrarna, ska du kanske börja löpträna lite så att man kan knäppa 5 km, halvmilen på 20, 23 minuter, 22, 21, 20, va? Va? Ja, vi får se. Tack för mig i alla fall. Nu ska jag sluta babbla och ska jag släppa iväg er. Tack för att du lyssnade på PVO-snack. Det här var episod nummer 86. Glöm inte bort att prenumerera på min YouTube-kanal och lämna en tumme upp så är du skitbussig. Jag är tillbaka igen på onsdag, så ställ frågorna på senaste blogginlägget aldrivila.se/blogg. Du hittar också våra kläder och tillskott på store.
www.aldrivila.se. Vill ni alltså direkt stötta oss här, köpa från källan, så går ni in på store.aldrivila.se. Jag heter Mikael Holsten och det här var PVO-snack nummer 86. Tack för mig, syns på onsdag, puss.